Jag fick mitt arbetskontrakt hos Loisette-cirkusen och redan första veckan blev det skandal. Jag hade som uppgift att sköta foder- och matleveransernas finansiella ärenden i Västerås. Jag satt upp till öronen med bokföringen när unga hem togade in till mig och i all upprördhet frågade ut mig angående ankomsttiden för de röda vrålaporna. Dessa var hans första samt sista ord till mig. Jag såg honom aldrig mer. Masih teringat jelas di dalam ingatan saya wajah asing dan pucat pasi itu. Dan dia berteriak seperti kicauan seekor burung yang kehilangan induknya. Dia juga mencari kutu di atas rambutnya yang penuh dengan lumpur. Waktu itu saya masih kecil, ketika dia datang ke desa kami bersama seekor orang utan yang membawa rantai emas. Dan orang utan itu menunjukkan sebuah gunung berapi yang dia beri nama Nenek.